Tjabba tjena, hallå. Tjabba tjena. Hur fort har du kört som snabbast i voltstart första fem? Oj, ingen aning. Oftast blir det inte så jättelång körning som det blev idag, men idag vart det. Vad tänkte du när du kände då att det gick 11 första fem? Det kändes inte som att det gick faktiskt så fort som 11 första fem, men det vart ju en lång och utdragen körning och liksom genom hela svängen, så det är klart att det gick ju fort, och det är klart att det är ju bara 3 år. Men han var ju så pass bra på valla senast och jag hade stort förtroende för hästen, så att då valde jag fortsätta. Från sidan ser han väldigt skön ut, om du förstår vad jag menar. Ja, han är skön. Det är en skön typ av häst. Jättetrevlig, sympatisk och trevlig. Väldigt skön, trevlig. Hur bra är han? Han är jättebra. Han är inte så stor, men han har ett bra steg och han går ju med järnskor och allting, så att det är en jättebra häst. Hur skulle du vilja beskriva ditt framgångsrika samarbete med Stall Hamre? Tacksamt för min del. För de kommer ju med de bästa hästarna de har i Norge till Sverige, och så får jag lov att köra ofta. Så det är jättetacksamt. De är väldigt, liksom, allting är inställt och klart. Det är bara att hoppa upp och köra. Hur laddar man inför en sån här kväll, Björn? Jag har tränat häst hela morgonen så mycket jag har hunnit. Och sen så ätit lunch, tar lite lugnt och så har jag kört till Göteborg. Härligt. Lycka till! Tack!